Jag Stig hade inte någon god start på dagen då. Han ser inte snickring. Han må ha hjälp, han må ha besked hur det ska spikras, hur ska sättas upp och så lika ting. Han klarar inte att se ett totalbild och snickra lite av det. Jag gläder mig till det, hvis du blir storbonde så får du se hur som det är. Ja, men André, nu måste du höra, när du, jag spör dig om en ting. Ja, men inte sant, hvis inte du vill vara då så tar du själv. Jag vill vara här. Ja, men det är du som har hjärnan bak den planen här. Ja. Då säger du att jag blir här, säger du. Ja, ja. Ja. Så säger du det och så gör du sån. Ja, men du är med på mitt ukens uppdrag här, inte sant? Ja. Ja. Och du vill vara med mig. Jag sätter den i jobben och det är en prövd för sagt. Så gör vi det vi kan och så kommer du ut igen och säger jag kommer ner igen snart. Och då ska du ha allt möjligt annat. Jag måste bara veta vad jag ska göra. Jag ska en här ska en 2 meter över här. Den ska flykta här. Inte sant? Och den 180, den ska flykta här. Dessa skulle stå här bak, inte sant? Det fick du besked om. 180 ska stå här bak. Dessa här är här? Ja. Nej, kyss mig mitt i där va. Jag spurte dig, ska de stå här eller där? Då pekte du där. Okej, okay, men då kan jag ta det upp igen då. Jag ska ta det upp, nej, men... Nej, men jag ska stå bak såklart. Ja. Ja. Det får säga att hvis du är här och bara pekar så slår vi och jobbar vi. Ja, ja, ja. Nu började det här igår. Då hade Bynte Morten här med Gjerde. Och så gick du med Mats på den grisebingen och du hörde det. Mats började på sin måte. Ja. Ja. Och så nu kommer du och så börjar du på din måte och så hjälper dig. Och nu ska jag och Øystein. Ja, jag hjälper på den måten, står det i gårdsboken. Ja. Ja. Nu har den grisebingen varit en komisk kväll då. Det går ikke an å diskutere med André, for André, han ikke konsekvent. Han sier noe, og så gjør noe annet. Hadde ikke André vært storbonden, så hadde ikke jeg giddet å bryde meg et sekund, egentlig. Svar pent, og så tar vi det ordentlig. Ja. Nei, men det greit. Jeg så glad når jeg ferdig med dette her greiene her, altså. Så tar du meg ikke hånda, heller? Nei, det gidder ikke. Ja, men da jobber ikke jeg for deg. Nei. Hvis du ikke gidder å ta meg hånda. Nei, men greit. Vi har voksne vannfolk, altså, André. Ja, men det er gang jeg har jobbet. Ja, jeg tenker at når man har hatt en diskusjon og vil gjøre opp og prøve å være mann og i hånda liksom, og du får avslag på glatt papper da, så sier vel egentlig det litt mer om han enn meg, føler jeg. Så han er bare en type jeg liksom ikke helt respekterer. Hvordan gjenger det? Det er bra, man. Skal du det? Kan jeg få et ord med deg før du kapper noe? Ikke til jeg. Jeg må jobbe her. Hvis jeg skal jobbe da med folk som furter, for det at jeg er storbonde. Furter? Nei, men at du godtar ikke at jeg er her. Men du må se litt du med. Du må ha litt innsyn. Nå prater du til meg nå. Da kan du liksom prate uten å sage det. André! Ja? Ikke sleng med leppa, så fortsetter du å sage. Nei, men jeg tenkte jeg skulle få ferdig dette her. Ja, det har jeg fått til 2 dager. Da. Ja, men da forstår ikke hvorfor ikke du hjelper til. Vi begynte jo i går, men problemet er ikke krangler med deg, prøver jeg å si nå. Så slutt å lag, ikke vær så jævla sur. Nei, men jeg er ikke sur, jeg. Og du er det. Nei, jeg faen ikke det. Ja, men du går jo bare med den underleppa og klager. Nei, det gjør jeg ikke. Nei, altså når du gir en beskjed, så må du ikke holde den. Har du forstått meg, så har du vært her og jobbet.